Han som sov vid oss. Låter den en gång sluta? Jo, så jag strippade min pinion gear uppe i... Jag tyckte jag testar en gång till. Jag tror det är lätt att få den så där upp på backen. Ja. Jag tror det. Alltså där inne är ju... Kaos. Jag har rätt att skjuta där. Man kan komma fram längre fram. Kul. Ja, det funkar lite. Det är ju flera killar på det. Ja, jag har själv mina glasögon här på kondens. Jag har sånt skydd. Jag tappar bort mitt någonstans. På Mercs. Ska vi? Ja, få en sån tävling sen i det här laget. Ja, jag vet. Gräv ner stövlarna innan du tar ett steg. Ja, jag ser det. Det var det. Ja. Gdje ima? Gdje su? Hajmo naprijed, hajmo pusha! Vet ni var de är? Vi har några där nere som sitter och väntar på oss. Vi har Där nere? där nere här på den här sidan. Vi Okej. ser där lite folk här precis. De sitter typ precis bakom lilla backen där. Okej, Sen har jag tror vi har 2-3 stycken som är precis där inne. okej. Så bästa är om vi pushar nerifrån då? Vi har, hur många har vi bakom oss? Fan, vi har ingen bakom oss. Nej. Jag tror jag har sniper som sitter där någonstans kanske också. Jag ser inte ett skit. Okej, jag ser han suveränt rakt fram. Träff! Evo ga dan. Ima ih dosta kod snajper i ona brdo tamo. Ajmo. Ja, ako idemo skroz upod. Jag är på väg tillbaka med Mario. Vidim. Yes? Može, sve.
Har du sån antifag? Värdelöst. Ser inte ett skit. Inte lönt att stå här uppe om man inte ser någonting. Tomte! Ha? Jöki, du är för högt upp! Vad var det jag ska säga till? Ja, okej. Det syns kanske dåligt nu men... Ja. Kom. Ja. Jag är nere på 2,5 mag. Jag säger ingenting, jag bara skickar. Jöki, kan jag hämta dig? Han träffade där borta. Träffad. Ha? Nej, jag har träffat. De 3 som stod där uppe är träffade. Det finns en till där som ligger ner. Han kryper tillbaka nu. Är han kvar där?
Är det bara han där uppe som sitter där? Finns det ingen annan? Några längre bak bara. Här är upp! De faller tillbaka! Ha? De pushar tornet på vänster sida. Kommer han komma ut nu? Akta eran vänster sida på tornet! Vänster sida! Han kommer... Han träffad. Han träffad. Ska du gå där och sen upp? Ja, kom. Skogen. Han ska finnas här någonstans. Pusha här, upp här. Kom. Ditåt, ja. För det ska finnas en här inne någonstans. Okej, jag ser den. Är han tar en varan då? De är ett par stycken där framme. Ser han? Ja. Ja.
Var skjuter de ifrån? Du kan bli healad, men stå still på samma plats. Ta upp death rags, killar! Har ni death rags? Ta upp dem! Ser inte ett skit. Nere vid en 20 meter neråt. Vad sa du? Ja. Men de är utspridda på en linje. Till höger om han med death rag. Han träffad. Kommer aldrig komma fram i all denna vegetationen. Du kan heala honom, sätt din hand på honom 60 sekunder så han är healad. Exakt. Vad sa du? Ja, han själv. Men pusha då. Här är pusha. Träff! Träff! Vad står det? Ja, han når dit som ni vet. Snipertornet. Bro, skämtar du med mig? Alltså skämtar han med mig? Han kommer här bakom svampen.
Sladda. Helvete, de är överallt nu. Träff! Bra spelat. Din defrag är ute, du syns. Din defrag är ute, du syns väldigt långt ifrån. Jag såg det springa från kullen. Åh, gud, jag börjar bli gammal. Bra spelat. Fan, tog min defrag. Jag har inspelat en jävla massa fuskeri. Jag tänkte jag ska klippa ihop det ikväll. Ja, de är redan 4 stycken. Ja. Här har de pushat ordentligt på oss. Denna delen av banan är redan avstängd. Jaha, jag får 120 meter och strax. Ja. Du satt där uppe. Ja. Det här var inte lättaste. Tack så mycket. Var? Ja, jag ser det. Det varar ju. Ja. Han... Ja, vi går rakt upp här och försöker gå runt på sidan. Var är den bunkern? Var är bunkern? Jag ser inte ens då. Gå.
Ser någon kontakt? Ser du dem? De sitter i bunkern, den här vägen, och så sitter det en grop. Okej. Sitter där, men jag tror jag såg 2 stycken sprang dit. Undrar om det är våra som skjuter eller? Vi har några som sitter där, det är bra. Jag får bara slinka förbi. Yes, ja. Den nedglidningen var fucking snygg, jag fick med den också. Ser du vad de är? Nej, jag ser det. Vem vill offra sig och springa fram? Han springer fram på antagligen. Ja. Kom här, ja. Här igenom. Det kommer inte gå fram, det är taggbuskar hela vägen. Okej, jag ser honom nu. Träff! Vill du hila mig? Bara ducka. De sitter där. Fan vad de har pushat fram. Okej, säkert. Tack. Håll ditt huvud nere. En träffad Jackie. En till kvar där uppe. För i helvete kan han inte vara träffad. Han ligger ner vänster om Deathwagon. Ser du Deathwagon? Han som går där? Vänster, 2 meter till vänster sida om honom. Okej, där ser jag. Han går nu. Är det han som går nu? Nej. Ja, det är det. Han är död. Okej. Perfekt. Men det var inte han som dog precis där. Han gick. Precis där. Okej. Han ligger ner tror jag. Var är du Jackie? Okej. Bror, kan du ta dig dit? Det står en kille. Jag har en snubbe som är den här. Va? Jag har Jackie som står där. Jackie, kan du dyka upp och så pressa den där jävla hörnet där uppe? För det är någon som blir fram på honom, säger han. Där precis framför. Jag kommer till dig.